körförbudet kom, då var jag ibland dem som gick till fots och travade hela dygnet om. Ja, mina ben de gick som muskelflut jag fick, och sen drag under ena trampen. Jag sa den fulaste orden i vår språk och gick och köpte med sen ett gäng. Jag såg jag singel i luftan, det gick som sjutton, på bil det kan man naiva öttan. Jag köpte den med smaken, tyckte att det var, där hade de hängt på en rätt onödig sak. Det måste vara mig, och sen de frågade, då vet ni hur en sån ska köras? Det vet jag visst, det sa jag, man gör så här, och körde in i en bosättningsaffär. Jag singel i luftan, det gick som sjutton, 300 kronor kostar ruttan. Jag älskar friluftsliv och nu min liv och kniv. Ska camping varje söndag bli mitt fiskfördriv. Jag styr mot resans mål och gumman skifflar kol. Så svetten ut och henne lackar. Jag kör och gumman hon sitter stolt på mig. Ofta är hon ju av och plockar vi. Jag singel i duttan, det går som sjuttan. Men skogen kan man ej vara öttan. Ni lyssnar till filmkomikern och folkparksartisten Edvard Persson, som besjunger den nya motorismen, dess drivmedel och vådor i kupletten kolgasbilen. Vid ett framträdande här i staden så skulle min pappa Harry ackompanjera den skånskronderade sångaren. Har herr artisten några noter med sig? Frågade pappa. Nej, men jag har en nota, sa Edvard och knycklade ut en färsk flottig sådan från Stora hotellet, på vars baksida kunde skönjas hans repertoar med hittar, inte med dess titlar, men med favoritraderna som jag har bott vid en landsväg. Och om man säger det lite här så kan från ovan, eller hur det var. Och farsan, han hade ju hört dem där på film och skiva och var dessutom van att kompa allehanda hitresande artister i allt från opereterade ökensånger till lustifika folkvisor, så det var inga större problem. Dessutom hade han ju turnerat med skönsångaren Mille Karlsson och dess bondkomiska broder, hela Sveriges Åke Karlsson. Och i det sista fallet så gällde det att hänga med mellan Åkes improvisationer och publikens skrattsalvor. Den här kupletten, som genom åren har haft varierande versar och titlar, skrevs av den genialaste av de alla, skånska Lasse, som bodde i Mjölby. Och i hans hus, nu med museum, så repade på den tiden vid tillfällen Harry med Lasse innan det tåg och hästskjutsledes spred sina nöjsamheter till scener och salonger runt länet. Allt det här kommer jag att tänka på när jag bläddrade i grabbarnas nya julklapps- och kaffebordsbok, där illustrationerna och vykortens texter skildrar pappas barndomsstad och publikdecennierna kring förra sekelskiftet. Detta gjorde jag förstås över en grogg och en cigarr och med stenkakan sprakande i bakgrunden. Nej, snarare med en bulle med mjölk och med ljudet av dreglande hundar alldeles i närhet. På biografen då, vi skulle dra oss då, men när vi satte oss i bilen gumman sa, nu inga kol vi har, så det är bäst jag tar och lyfter ner din gamla gungstol. Och gängas not om den bara slök och slök, och gumman brassade på oss mot en rök. Och singel i duttan, det gick som sjutton, men gungstol får jag nu ha uttan. Den dag jag glömmer ej, då bommen sänkte sig in vid en järnvägsövergång tätt bakom mig. Jag kunde ej förstå att bilen slutade gå. Jag var ju över, då kom tåget. Och loket gick till Skanör och märkte ej att hela tiden det sköt något framför sig. Och singel i duttan, det gick som sjutton, men släpan får jag nu var öttan. Jag vrider tar och vänt på denna sak och känt att jag kan hända ej var riktigt kompetent. Jag säljer nu mitt ord, men då så blir det bra, för gumman har sin egen mening. En liten biltur det tar vi då
då och då går gumman där bak och skjuter på och syl i duttan, det går som sjutton, men gumman kan jag ej vara utan.